heter Martin Jonsson. Jag har jobbat som pilot i olika flygbolag, som helikopterpilot och flyginstruktör. Och jag är en av medgrundaren då till företaget Flyport VR. Så det är jag, Jimmy Seger, min kollega, också pilot. Och så har vi Stella Carrick då, som är vår tech, som är 3D-artist och bygger all VR-miljö som vi använder i vår produkt. När jag utbildade mig till pilot både på flygskolan och när jag gjorde min utbildning hos flygbolaget så upptäckte jag tillsammans med många andra att det fanns ett stort glapp mellan teorin och det man skulle göra praktiskt. Arbetet som pilot består till stor del av att följa procedurer och göra saker i en viss ordning. Flera gånger per år så åker man till simulatoranläggningar och testas på de här procedurerna och över olika scenarion och fel. Flygsimulatorerna är uppbokade dygnet runt och väldigt svårtillgängliga och väldigt dyra att använda. Med hjälp av vårt portabla VR-headset så möjliggör vi för piloter att träna i en interaktiv miljö där de själva ser cockpiten genom VR-headsetet. När man tar på sig vårt headset då hamnar man direkt i cockpit på ett flygplan och man kan öva på de procedurer som man vill. Vi kan också anpassa och bygga på och lägga till olika flygplanstyper och anpassa den helt efter olika flygbolags olika procedurer. Det är också mycket mer interaktivt än bara en PDF-manual eller ett pappersdokument. Ytterligare en fördel med vårt headset är att den bidrar till en minskad miljöpåverkan genom att slippa skicka piloter runt till flygsimulatoranläggningar världen över. Utan istället så kan piloten med hjälp av ett sånt här headset använda det hemifrån från sin soffa och öva på de procedurer och de rutiner som krävs för att upprätthålla en hög säkerhet och effektivitet i flygbranschen. Om det här priset är en stor ära för oss att få ta emot. Och det är lite av ett kvitto på att det vi jobbar för kanske vi faktiskt kan ge någonting i framtiden. Vi ser också väldigt bra att vi kan nå ut då till kanske framtida investerare i både Sverige och övriga Europa.